Borde jag tandpeta? Nej, vi snackar, alltså Teda förlåt, men jag bara slänger iväg den där tandpeten i mitt rum nu. Förlåt, den hamnar på golvet, jag kommer inte plocka upp den heller. Sorry dude! Jag kommer sitta ett tag och kunna sätta med mig en karambit. Jag fick den av en sub på DreamHack, så big shoutout till dig som gav mig den här. Den här är riktigt jävla rolig. Där är en fidget spinner, man skulle kunna säga att det är en fidget spinner. Jag har aldrig rört en riktig fidget spinner, jag kommer aldrig göra det. Målet är inte att göra det liksom. Tog med min caps också ifall håret börjar virvla om till och det gör det jag har gjort. Den här bandanen som är hur jävla lökig som helst. Ja men hur läget snart med Svampe och välkomna ska jag till en ny video. Idag är Q&A. Jag har inte gjort en Q&A på jävligt länge. Alltså väldigt länge. Ska vi kolla när det var senast? Vi gör fan det. Vi kollar när det var senast. 5 månader sen. Fast jag tror det är, jag kan kolla datumet. 7 februari 2017. 7 februari. Det är fucking, vad är det för datum nu? 30, inte augusti. Juli är det för fan. Ja det är snart ett halvår. Det är dags. Det är dags för en ny Q&A helt enkelt. Jag vet inte om ni hör på mig, men jag är sjuk. Jag börjar dock bli frisk. Jag har varit sjuk nu 4 dagar ungefär. 4-5 dagar, ingen aning. Så ja, men det börjar gå mot den ljusa sidan. Jag börjar bli friskare. Eller jag skulle inte säga att jag är helt frisk nu, verkligen inte. Det är inte samma hype, det är inte samma energi som det brukar vara de andra videorna. Men vi kör en Q&A, vi sitter och chillar. Det här är verkligen inte de typen av videorna jag gör på min kanal nu för tiden. Att sitta ner i en fucking stoljävel och svara på frågor, det är ingenting jag gör egentligen. Men vad fan, ni vill typ ha det och vad fan, det var jävligt länge sedan vi gjorde det. Så vi kör ändå. Det kan bli kul och vill ni ha mer sånt där, glöm inte att tumma upp, prenumerera på kanalen nya. Så jag la upp en bild på Instagram då för ungefär 20 minuter sedan att ni skulle kommentera frågor. Följ inte med på Instagram, gör det. Sampe vet vad det är. Alltså det läggs upp så jävla nice bilder där. Det gör fan inte det egentligen, men ni kan gärna gå in och följa ändå. 595 kommentarer, all right. Vi kommer inte kunna svara på alla för det kommer ta jävla lång tid. Men vi ska försöka svara på de som man har fått mest. De jag ser, eller jag har ingen aning. Alltså. Landman eller Burn? Alltså what the fuck, Landman är en grill, Burn är en äcklig dricka. Båda suger k***. Alltså jag scrollar igenom kommentarerna lite här. Det enda jag ser det är typ såhär bara oskuld typ och sådär. Du vet, bara har du tjej, varför har du inte tjej? Man bara nej, what the fuck. Hur mycket plats tar Weber och gym i ditt hjärta? Det tar nästan, det fyller nästan upp hela. Alltså det är helt otroligt. Omkrets runt dina armar. Grejen är såhär, jag hade tänkt att mäta det för typ såhär en månad sedan. Men då blev jag sjuk. Och när jag blir sjuk, då gymmar inte jag. Och då äter jag mindre och jag bara... Man blir allmänt mindre, man känner sig mindre och jag tror man blir lite mindre. Men sen så får man gymmar igen, då är man tillbaka på banan. Och då har jag bara glömt bort det, jag tänkte göra det hela tiden. Men nu är jag sjuk igen och nu känner jag mig fett jävla liten igen. Jag kommer nog mäta omkretsen ut mina armar om typ en månad. När jag kommer tillbaka till träningen och burkat upp ordentligt så de får bli lite köttiga du vet. För just nu är det ingenting att hurra för, skulle inte jag säga. Men jag ska mäta armarna och det kommer komma upp en bild på Instagram där jag lägger ut liksom, när jag har mått bandet runt min arm och visar verkligen hur stora de är. För den här frågan har folk frågat om jävligt länge. Vi snackar typ 10 månader nu. Så ja, jag vill också själv kolla, men vi ska göra det. Nocco päron eller hallon? Jag har bara smakat päron, jag har inte smakat... Jo, jag har fan smakat hallon, kommer jag på. Den har ingen kolsyra, eller hur? Nej fan, den är skitäcklig. Är du i ett förhållande? Nej, det är jag inte. Fick en jävligt intressant fråga. Ganska nyligen. Eller okej, det var inte nyligen, typ en kvart sedan. Frågan kom från en ganska speciell person. En ganska intressant person. Jag tror ni vet vem jag syftar på. Eller så vet ni inte. John Boikelman, a.k.a. Joppe Weber. Ni vet, John som gillar att grilla. Han som är med i min senaste video. Jag sitter i min brorsas rum, by the way. Om ni tror det här är mikron, då är ni helt ute och cyklar. Joppe frågade vilken grill det är som gäller just nu. Eller just nu vilken grill det är som gäller. Överhuvudtaget, alltid. Och jag frågade han bara, behöver jag ens ta med den här kommentaren? I videon liksom. Och han bara, ja det är klart som fan. Och Joppe, jag är ledsen att behöva göra det här. Men du vet, det är ju Weber. Det är ju Weber som gäller på grillen. Absolut, absolut. Men Joppe, jag kommer exposa dig nu för alla som kollar på den här videon. John Boikelman, a.k.a. Joppe, ni vet Weber, John som gillar att grilla, han som är med i min senaste video. Jag måste tyvärr exposa dig. Jag känner att jag kan inte gå runt och tänka på det här varje dag. Jag har svårt att sova om nätterna på grund av det här. Det går runt och bär på mig. Det är en tyngd för mig. Det är jobbigt för mig. Att alltid gå runt och veta det här utan att säga det till er som tittar liksom. John sitter där och kollar på videon nu. Är jävligt nervös och tänker vad fan ska han säga. Och John, jag vet att du vet vad jag kommer säga nu. John Boikelman som älskar Weber. Han har inte ens själv en Weber. Det är jobbigt, det är så jävla jobbigt. Han snackar hela tiden om att man ska ha en Webergrill. Det är bara Weber som gäller, allt annat är sämst. Och han har inte själv en Weber. Och du klagar på oss andra som inte har en Weber. Nu har jag en Weber. Men tänk de som inte har en Weber. Du ser ner på dem, men du har själv inte en Weber. Så ni ska veta att John Boikelman som älskar Weber, som promotar Weber, som
är kär i Weber. Han har inte ens själv en Weber. Ja, nu var det klart. Bra, hejdå. Jag har bara sett allt det här bara på skämt, det där med Weber och grejer. Jag vet inte, det är John som har tagit igång någonting, att det är Weber man ska ha som grillmärke, ingen aning. Allt är bara ett skämt, för er som inte fattar. Det är alltid någon som sitter och bara, jag fattar ingenting vad jag snackar om. Ja, det är bara ett skämt. What the fuck? Vilken linje går jag? Går teknik på gymnasiet och ja, jag har ingen teknikare direkt. Ingen aning varför jag går det. Eller chill eller mat och smörj. Ja, jag får nog ta båda där i ett liksom. Fattar du? Är du oskuld? Oskuld? Nej. Hur mår du? Jag mår lite bättre. Kekuflex, tack för min fråga. Jag mår lite bättre än igår när jag övergår. Övergår? Säger man så? Kan man säga? Nej, ingen aning vad man säger. Är du diarré? What the fuck är det för fråga? Hur länge har du hållit på med YouTube? Älskar dig. Tack, jag älskar dig också. Jag är på med YouTube. Sen 2012 tror jag någonting. Det var då man typ började köra seriöst. 2012 någonting, jag har kört ett jävla bra tag. Men det är nu på senaste folk har insett att den här grabben är dum i huvudet, så vi subar på honom. Kommer på Dio Vinter, det är klart som fan, jag kommer på typ alla Dreamhack, för jag har ingen liv. Okej, man har visst liv om man är på Dreamhack, jag menar inte så, jag vet inte varför jag sa så. Aldrig mer får grilla på en Weber, eller aldrig mer får gymma. Aldrig mer får grilla på en Weber, jag är hemskt ledsen att säga det, men det är så det är bara. Mycket protein äter om dagen, jag försöker, nu när jag inte är sjuk, när jag liksom bara galen, när jag tränar och så vidare, då försöker jag få i mig 150-200 gram protein om dagen. Nu tänker jag bara, Sampe, du får inte alls det. Jo, jag får det. Jag brukar snitta 10 ägg om dagen ungefär. Men nu när jag är sjuk så känner jag bara, fan, jag gymmar inte ens. Vad fan ska jag äta mycket mat för ändå? Allt läggs bara på kaggen då. Fast jag försöker ändå hålla igång och käka, du vet, för annars blir jag mindre så här. Minst 8 ägg om dagen äter jag. Men det brukar bli 10 ägg om dagen. Ungefär 10 ägg om dagen äter jag. Bara där har vi en del protein. Sen käkar jag 4-5 måltider om dagen. Eat big, get big. Ät stort, bli stor. Rich Panda, 5% nutrition. Vad fan man säger, ingen aning. Har du köpt ett pass med Kalenen? Linus Kalen, aka my man. Linus Linkan, Limpan. Nej, jag har inte gymmat mannen. Vi skulle ha kört för typ flera månader sedan. Vi har bara skjutit upp på det där. Vi bara skjuter upp allting hela tiden. Han har ju varit iväg på en Nocco-turné nu i 2 veckor tror jag. Han kom hem idag eller igår, ingen aning. Och vi skulle gymma nu liksom, men vad fan, nu är jag sjuk. Det är alltid någonting. Jag var sjuk för 2 veckor sedan, 3 veckor sedan när vi skulle gymma också. Då var jag sjuk också. Alltså det är såhär, jag fattar inte bara, ja. Det är alltid någonting som såhär bromsar upp allting. Men nu ska jag bara bli frisk, fan, pumpa på lite, kanske en vecka. Och sen kör vi väl, det är, alltså, vi tänkte ju liksom köra någon gång, några gånger tror jag under sommarlovet. Det har ju inte blivit den enda gången liksom. Linus, vad fan, nu får vi skärpa till oss. Dricka lite Nocco och pumpa lite arms liksom. Det är ingenting man tackar nej till med Linken liksom. Hur gammal var på den här bilden? Jag la upp en bild på Instagram nu när jag var typ såhär, ja fan, vad är jag? Jag vet inte, ska fråga morsan, ingen aning. Kan det bli min PT? Fråga Joel Wetzel. Ja, det kostar en del då, men om du vill att lägga ut de cashen så absolut. Är det ju bara, fan, folk frågar det seriöst. Bara, Sampe, kan du vara min PT? Alltså det är så här. Jag skulle fan lätt kunna jobba som PT. Alltså helt rätt, det verkar fan, eller jag vet inte om det verkar kul. Man kanske är trött när man går runt på samma gym, så här. Jag älskar att träna och jag tycker det är jävligt kul att hjälpa folk. Och fatta att kunna göra det i reda. Men du, så här ska du lyfta oss vidare. Inte för att jag är en jävla proffs, jag har gymmat i 2,5 år liksom. Men jag har inte tiden, jag har inte tiden. Jag är så jävla mycket i mitt liv. Det är så här. Jag streamar, jag gör YouTube, jag går i skolan, jag tränar, jag vill leva också. Det är 5 fucking grejer. Och sen vill man sova också. Och sen vill man, fan, jag vet inte, vara död typ. Jag har ingen aning. Ja, men det är en jävla massa grejer jag gör i mitt liv. Det är sällan jag bara ligger där, vad fuck ska jag göra i mitt liv. Så jag har inte tiden, det är det som är grejen. Vi går med brudarna och sådana här skrattsmile att man typ vill dö och garv så man börjar gråta. Sampe, vi vet att du kör crossfit i smyg. Nej, lägg av, jag gör fan inte det. Och det där var första och sista gången jag gjorde det på den här videon, okej? Okay? Vi stryker ett streck över det, tack. Varför släppte du din sandbergstol ut genom fönstret? Ångrar du det? Fett nice stream by the way, kingen. Så langar den sån här bicka, bicka inte det med din jävla kung. Varför jag slängde ut stolen genom fönstret var för att jag, för som inte har sett videon, jag la upp en video när jag slängde ut min stol genom fönstret. Alltså det är typ så här 7-8 meter ner till marken från mitt rum och jag slängde ut min gamingstol därifrån. Och den gick sönder, den står i förrådet där nu, den är typ paj. Nej, jag vet inte varför jag slängde ut stolen, det var en hypad stream och jag typ, den här stolen var lite paj innan. Inte jättemycket men lite och jag kände bara typ, jag vet inte, jag bara fick en jävla komsidé och bara, hej, vad roligt att slänga ut stolen. Så bara, när jag kastade ut den tänkte jag bara, tja, ett Samuel, vad fan har jag gjort? Jag vet fan, det finns typ inget svar på den här frågan, jag vet inte vad riktigt, men jag gav ett bra svar där, men. Har du något mål med hur din kropp och vikt ska vara? Jävligt intressant fråga. Många tror att jag gymmar bara för att att jag vill se bra ut liksom, eller se bättre ut, jag vet fan. Men det är inte grejen, jag har ett jävla intresse för det, jag brinner för det. Jag tycker det är hur jävla kul som helst. Jag skulle aldrig kunna gå till gymmet 5-6 dagar i veckan och vara där 2 timmar varje pass
och kötta bara för att se bra ut. Jag skulle aldrig kunna göra det. Jag har ett stort jävla intresse för gymmet och det är därför jag kör det. Och sen, absolut, resultat är jävligt kul att kriga för och det är jävligt nice. Klart som fan jag har mål, det är klart. Jag vill bli större, det är klart. Jag vill bli större. Och det är så det är. Sen, någon speciell vikt jag vill komma till. 100 kilo utan att vara överdrivet fet. Jag väger ungefär 90 nu. Är väl, alltså nu när jag är sjuk, jag väger typ 88-89. Man går ner lite, du vet, såhär, inte gymmat nu på typ en och en halv vecka. Käkat jävligt dåligt. Man går lätt ner i vikt, men så fort jag börjar gymma jag kommer flyga upp till 90 igen på någon dag. Några dagar kanske. Målet är väl 100 kilo och inte se så fet ut. Och det kommer ta ett ganska bra tag, men det är så det är i gymvärlden. Det finns inga genvägar. Självklart om man trycker lite anabola, men det kommer inte jag göra. Det gör jag inte heller. Folk tror det, man bara what the fuck. Skön fråga by the way, kungar du? Röker du? Nej, aldrig gjort, kommer aldrig göra. Tack. Vad är det värsta med burn? Det värsta med burn är bara, jag vet inte, jag tycker om det är typ så här för mycket smak. Eller om man bara känner, ja, det är bara äckligt. Det är bara fucking äckligt alltså. Hur mycket och varför tränar du? Du är king. Ja, jag svarade på varför, det gjorde jag ju. Just nu under sommarlovet har det inte blivit alls mycket. Vänta, mitt hår är fucked det sista. Just nu under sommarlovet har det inte blivit så jättemycket. Det har blivit så här, man har kört kanske 4 dagar i veckan max. Ibland har det blivit 5 dagar i veckan. Knappt det, jag har varit sjuk 2 gånger nu under lovet. Och det har bara kommit dagar man inte kan gymma. Och det är dagar det har varit extremt jävla bra väder. Man känner bara, idag är jag bara hemma och njuter av vädret liksom. Eller gör något annat liksom. Och vissa dagar stänger gymmet så här fett jävla tidigt, vissa dagar har varit stängt och så vidare. Så det är, under sommaren brukar systemet fucka lite, det var så före sommaren också. Men jag tror när skolan drar igång, då drar man gymmet direkt efter skolan. Det kommer, ja, man kommer in i rutinerna, du vet. Det är det enda folk säger bara. Det är det enda folk säger bara. Ej fan, skolan börjar så här, fan vad jobbigt så här. Och då ska det komma någon positiv jävel där och säga bara, men Samuel, vad fan, det är nice, kom in i rutinerna, du vet så här. Man bara, gubb, klockan 6 på morgonen, kanske lite minusgrader, jävligt kallt, du vet, stå och frysa över bussen. Sitta i skolan och typ inte vilja leva längre, det är jävligt nice. Okej, det där var lite överdrivet, sorry. Det är fan inte nice. Det där med rutinerna, det är fan ingen bra bortförklaring eller vad fan förklaring till att det är nice med att skolan ska bara, vadå rutiner? Vadå, jag kan ha rutiner nu under sommaret också. Jag går upp fucking 2:30 på dagarna, det är asnice. Nej, det suger jag, det är för jävligt alltså. Nocco eller kuk i mun, alltså what the fuck. När träffade du Emilia på första gången? Jag träffade henne 2004, japp, jag var en bebis då. Okej, det där var sjukt jävla random. Hur stor kuk har du? Kom vi går och mäter. Rank just nu, jag är supreme. Nej, jag är fan global precis, jag har fan varit det länge. Fan vad kung jag är alltså. Vad är det största beslutet du tagit i ditt liv? Wow, vilken jävla fråga alltså. Alltså mitt största beslut jag har tagit i mitt liv, det måste nog varit i morse när jag gjorde frukost. Men jag tänkte, ska jag göra 4 eller 5 ägg? Jag gjorde 4. Vad dricker du? Helst Nocco eller Burn? Jag vet inte om jag behöver svara på den här frågan. Alltså, fuck Burn alltså. Weber, det är det som gäller. Det stämmer brorsan. Det är helt jävla rätt av det där. Det är helt jävla rätt. Jag har alltså du svarat på frågor jävligt länge nu. Jag vet inte hur mycket jag tog med av dem. Skitsamma. Om du diggar vino om någon till sån här video. Fan, kommentera det då och likea videon och prenumerera på kanalen om ni är nya. Glöm inte att följa mig på Instagram så missar ni inte typ när jag lägger upp så här bilder och du bara, nu är det dags för Q&A och bla bla bla. Lägg inte gärna till mig på Snapchat också, Samuel, STRO, jag skriver på skärmen just nu. Annars står det down below. Ja, jag fick perfekt. Lämna inte videon. Kommentera jättegärna i kommentarsfältet vad jag ska lägga upp på min Snapchat, på min story. För alltså, den jag lägger upp på story på Snapchat, det är typ när jag drar och gymmar eller typ sådär. Vill att jag ska lägga upp varje gång jag käkar någonting, bara nu käkar jag det här, det är sådär mycket kalorier i det, bla bla bla. Eller ska jag bara lägga upp allt jävla möjligt skit, eller ska jag bara lägga upp när det är något speciellt, du vet, så här som vanliga folk gör. Eller ska jag bara spamma upp massa random shit och bara nu är det dags och typ ingen aning, gör någonting. Jag vet inte, kommentera vad jag ska lägga upp på min Snapchat. För jag, ibland känner jag bara, borde jag lägga upp det på story? Bara nah. Eller bara, men folk kanske tycker det är intressant ändå. Jag vet inte riktigt hur jag ska ha min Snapchat. Vissa har ju det här, de bara öser på mig grejer. De bara spammar sönder och lägger upp vad fan som helst. Bara, nu ska jag tvätta händerna och bara okej. Okay. Liksom, jag vill inte kanske ha sånt där, du vet. Jag vill kanske ha, när det liksom är nice, då lägger jag upp det liksom. Men ni, om ni vet att jag ska spamma vad fan jag än gör liksom, kommentera det då. Så får jag väl ta något beslut om vad jag gör. Alright, tack så mycket för att du kollade på videon. Om du diggar, glöm inte att tumma upp så syns vi i nästa video. Peace, motherfucker.